Varsågod, nästa. Välkomna hit till ett nytt glad pack. Jag heter Henry Fågeljass och det här är min fru Bibi. Ja, och det här är våra tv-program faktiskt. Ja, det var ju så att vi satt hemma och såg på tv. Kan de, kan vi, tänkte vi, och här är vi. Och nu ringer det på dörren också. Det gör det väl inte? Jo, det gör det väl. Ja, det gör det väl. Jag öppnar. Henry Fågeljass! Ja visst, han är här. Kom in. I am the hedgehog man. This is my hedgehog, min igelkatt. The hedgehog man, the hedgehog man, the hedgehog man. Hedgehog man, the hedgehog man. Vad är det som hände? Ja, det är för tokigt, det är det. Men nu blir det sång och musik istället. Ja, nu ska det bli trevligt. Här kommer lärarna med Pythagoras sats. Summan av kvadraten på kateterna i en rätvinklig triangel. Det är lika med kvadraten på hypotenusan i en rättvinklig triangel. Det är Pythagoras sats. Mitt i antiken gick Pythagoras. Och fakta. En härlig blandning. Nu ska vi till frågefåtöljen där vi varje vecka placerar en aktuell person som vi vill fråga ut. Idag sitter framtidsforskare Sten Gen i frågefåtöljen. Välkommen hit. Tack. Många säger att framtidens samhälle redan är här. Är det så? Nej, så kan det omöjligt vara. Om det vore så att det samhälle vi lever i nu är framtidens samhälle, då skulle vi ju i praktiken leva i ett framtidslöst samhälle, eftersom vi då skulle behöva ett annat framtida samhälle som vore framtidens samhälle för det framtida samhälle som vi redan lever i. Och då skulle vi få två framtida samhällen samtidigt, eller hur? Och det är då alltihop blir omöjligt eftersom det bara kan finnas en framtid. Så den framtid som många skenmoderna människor inbillar sig att de lever i redan nu är alltså ingen framtid, utan bara helt vanlig nutid. Så är det nämligen med framtid. Hur modern och futuristisk den verkar, så fort man försöker leva i den så blir det en nutid och en ny framtid dyker upp. Och den framtiden som då dyker upp fanns inte innan den nya nutiden bildades, som tidigare var den tidigare nutidens framtid.
Det kan ju självfallet bara finnas en nutid och en framtid samtidigt, och det är bara i nutiden man kan leva, inte i framtiden. Och varje nutid har sin egen framtid som blir den nya nutiden när den gamla nutiden blivit dåtid, och då först bildas av den nya nutiden som tidigare var den gamla nutiden och nuvarande dåtidens framtid en helt ny framtid som är helt baserad på den nya nutiden, det vill säga den gamla framtiden. Många äldre menar ju att tiderna bara blir sämre och sämre. Håller du med om det? Inte alls. Det är de äldre som blir sämre och sämre. Ser du inga orosmoln på framtidens himmel? Jo då, risken med informationssamhället är, som jag ser det, att vi fokuserar alldeles mycket på att producera information, men är kanske inte lika intresserade av att konsumera den. Och vi kan få ett informationsavfallsproblem på halsen. Ett skräckscenario är att vi till slut har producerat så mycket information som ingen vill ha att vi inte vet hur vi ska hantera den. Och så måste vi borra ner alltihopa i urberget, och då kommer folk att ockupera alla berg för de vill inte ha massa äcklig information där de bor. Och så kommer alla att längta efter det gamla industrisamhället med sin kärnkraft, olja och kol, för det visste man i alla fall hur det betedde sig. Gammal äcklig information vet man ju inte vad den kan göra med folk. Är det så det kommer att bli, tror du? Inte alls. Det här problemet kommer vi att lösa. Kom ihåg att vi sa precis samma sak om kärnkraften 1980. Det skulle också bli en massa olösbara avfallsproblem, men de har vi ju löst nu. Ja, det vill säga själva kärnavfallsproblemet har vi inte löst. Det är fortfarande lika olöst nu som då. Men vi pratar inte om problemet längre, och det är ju också en sorts lösning som ingen trodde var möjligt. Tack så mycket, framtidsforskare Stenge. Han visste vad han talade om. Han talade om vad han visste, menar du? Ja, kanske det. Oj, nu ringer det på dörren igen. Ja, det är för tokigt, det är det. Jag öppnar. Jag vet, det gör du alltid. Henry Fågeljas! Ja, han är här. Kom in. Det är för tokigt, är det? Jag blir alldeles mjuk i hårfästet. Ja, jag med. Boll och visselpipa och gubbe igen. Och vi som är med i EU och allting. Ja, hur ska det gå? Ja. Nu får vi ta en titt ut i världen. Häng på, häng på. Nära döden upplevelse. De tog Rupert. Va? Rupert. Råttan. Tog de. Tog de en råtta? Ja, Rupert. De är överallt. Konkurrenter och jävla spioner, de är överallt. Det är krig. Och nu har de varit här och tagit en råtta. Vi måste försvara oss. Vi kan inte låta dem stjäla våra råttor mitt framför näsan på oss, eller hur? Vad var det för speciellt med råttan? Han kan inte bli förkyld. Va? Så ska de ta! Råttan. Var det Rupert? Ja. Vad var det med honom? Han kan inte bli förkyld. Kan han inte bli förkyld? Nej, han är vaccinerad. Vad bra. Vi har hittat lösningen på förkylningens gåta, Månsson och jag. Månsson och du? Jaha, jag visste inte att förkylning var en gåta. Vi har fått fram ett vaccin mot förkylning. Sen blir man aldrig mer förkyld i hela livet. Ett vaccin som inte kostar mer än 25 öre dosen. Är ni inte riktigt kloka? Vadå? Era jävla mögelsvampar! Förkylningar är det vi lever av! Vet
du vad vi tjänar på all förkylningshokus pokus? Miljarders, miljarders, miljarder! Näsdroppar, hostmedicin, halstabletter, fetma, penicillin, vitaminer, proteiner, piller och pulver. Det är ingen liten marknad. Och den hade ni tänkt att ödelägga med ett vaccin för 25 öre dosen. Fattar ni vad ni har gjort? Era jävla fällningar! Ut med dig! Atchö! Vad är det med er? Är ni allergiska mot våld? Nej, vi har nog blivit förkylda. Rupert kan ha smittat oss. Eftersom vaccinet innehåller väldigt starka förkylningsbakterier så blir det ju väldigt smittsamt. För de som inte är vaccinerade. Och vi har ju inte vågat prova på oss själva ännu. Så Rupert har nog smittat oss. Förstår ni vad ni säger? Det brukar vi göra. Ja. Om man sprider det här vaccinet lite försiktigt, lite lömskt, lite hemligt, då skulle vi ju kunna hålla folk förkylda hur mycket vi vill, eller hur? Kanske det. Rent teoretiskt är det kanske möjligt. Vilka pengar vi skulle tjäna på förkylningsmediciner. Men så får man väl inte göra? Det kan man väl inte. Det är väl oetiskt? Hör på mig nu, herr Mulle och herr Drulle. Vi är inga barmhärtiga samariter som ser vårt arbete som ett kall i sjukvårdens tjänst med friska och lyckliga människor som vår belöning. Vi är ett börsnoterat affärsdrivande företag. Vår uppgift är inte att göra människor friska. Vår uppgift är att gå med vinst så att våra aktieägare får så stor valuta för sina pengar som möjligt. Jag säger det rent ut, det gör jag. Någon gång måste även ni forskare få se läkemedelsindustrins rätta ansikte. Jag skulle bara lämna tillbaka den här. Muslim. Hej, hej. Nu är vi tillbaka här igen. Nu ska det bli lite fint här en stund. Här kommer nämligen poeten Pierre Rudimentaire och läser sin egen dikt Pisa. Lutande tornet i Pisa står där och lutar så snällt, trots att det går att bevisa att det nog borde ha vält. Men det har vägrat att välta. Stolt står det lutande kvar. Lärda ska räkna och älta utan att finna ett svar. Hur kan det undgå att falla? Hur kan det stå som det gör? Svårt att förstå för oss alla, särskilt för en ingenjör. Han vill ha vinklarna räta. Han vill ha stabilitet. Han vill bevisa och mäta det som han vet att han vet. Men mot det oförutsedda står sig vår vetenskap slätt. Och mot det oförberedda väger en förberedd lätt. Kanske kan tornet i Pisa ses som ett välbyggt bevis på att vi inte bör visa tilltro till hög expertis. Kanske att tornet serverar insikter vi förbisett, nämligen att vi planerar rakt fast det ändå går snett. Vad säger man? Ja, vad säger man? Ja, jag är ordblind. Mållös, menar du? Ja, det menar jag. Nu ringer det på dörren igen. Ja, jag ska öppna, jag ska öppna. Henry Fogeljas? Jajamensan, han är här. Kom in. Vi är de berömda kändiskockarna Hanseman. Det här programmet har ju inga recept. Nej, men det har ju alla andra program så vi tycker... Alla program måste ha recept, Henry Fogeljas. Annars är det inget riktigt tv-program.
Vi ska göra älggryta idag och här kommer Simon med spisen. Här kommer Kruse med älgen. Ja, det vill säga så här ser älgen ut i ansiktet när vi fångar den. Men detta är bara huvudet och det tar vi bort sen när vi gör själva grytan. Precis som Kruse gjort här. Resten av älgen stoppar vi i en stor gryta efter det att vi har kört den i mixen. Men kom ihåg att fråga älgen vart vi ska köra den innan vi kör den i mixen. Du gjorde väl det, Simon? Ja, visst. Och vad svarade han? Hunneberg. Just det. Men det gör vi naturligtvis inte. Frågan ställer vi bara för att hålla älgen lugn så vi får bra kött. Sedan ska vi ha i... Just det, det är bra, Kruse. Så ser det ut där det finns mycket älg. Vad har du där, Simon? Marshmallows, just det. Det tycker du om, men det ska vi inte heller ha i grytan. Och här kommer Kruse med hummertinor. Det är ett fångstredskap för hummer, inte för älg. Nu ska vi se vad Simon har hittat på. Just det, kniv och gaffel. Du håller på att duka. Det är bra, Simon. Kruse, vi måste ha något mer i grytan. Just det, en resväska. Det är ju älgens sista resa. Men den får inte plats i grytan, Kruse. Vad har du där, Simon? En ficklampa. Bra. Vi måste lysa på älgen då och då så han inte blir misstänksam. Kruse, tar du vattenmelonerna? Nej, du har tagit simborgarmärket istället. Ja, det är bra, Kruse. Då så, Simon, då kanske du kan hälla på undulatfodret så kanske Kruse kan hälla i hirskolvarna. Detta gör vi bara för att älgen inte ska smaka fågel. Så där ja, då kommer Simon med sin gamla bobrat och Kruse med sina stövlar. Inget av detta ska naturligtvis vara i grytan, men de ville visa att detta kan man ha vid sidan av om man vill. Då lägger vi i kexen, Simon. Och Kruse följer på med kakmix, rabarber och vad har du där, rostskyddsfärg? Nej, det ska vi inte ha i älggrytan, Kruse, det vet du väl. Då är det bara en sak som saknas och det kommer Simon med här. En jordeglob i marsipan. Ja, vad fint. Och så till sist kommer Kruse med en väckarklocka så att älgen vaknar och kan säga till när det är färdigt. Men det har vi naturligtvis inte tid att vänta på. Det tar flera timmar. Så istället har vi gjort en plansch på hur det ska se ut när det är färdigt. Så här ska det se ut. Hej! Men Henry, vad är det som händer? Ja, det är för tokigt det är. Nu får vi alltså en titt ut i världen igen. Ja, det får vi göra. Häng på! Näsborrar! Av allt så stannar jag nog i mitt ego. Driver min bil.
bygga Legoland kan man bygga Egoland. Snart är jorden platt. I en framtid där alla sitter och ser på tv spelar det ingen roll om jorden är rund eller platt. Bara man har en bra bild. Och det är klart att bilden blir bättre om jorden är platt. Raka vägen för alla etervågor. Man behöver inte ens ha satelliter eller parabol. Jorden kommer att ha två sidor. Det är allting som är platt. En ovansida och en undersida. Ovansidan kommer att vara populärast. För den lyser alltid solen. På undersidan lyser aldrig solen. Alla kommer att vilja bo på ovansidan, men nästan alla kommer att bo på undersidan, för där är tomtpriserna mycket lägre. Det som är runt har inga sidor alls. Det var bättre förr, kommer de att säga, de som bor på undersidan. När jorden var rund och solen kom åt överallt. Men då är det redan för sent. Jorden är platt och kan aldrig mer bli rund igen. Men det är bättre bild nu, kommer de att säga. Och det är också en tröst, säger jag, och lyfter på hatten och ångar vidare. Än är det mycket kvar att platta till. Klapp. Hallå där ute, välkomna tillbaka igen. Nu ska det bli debatt som vanligt vid den här tidpunkten. Idag ska vi debattera vargen. Och vi har två debattörer här i soffan som representerar vardera ståndpunkten. Det här är Enoch Sjölund från Jämtland som blivit av med 4 får alldeles nyligen på grund av vargen. Välkommen hit. Och så har vi Thomas Nylle, skådespelare och djurvän och före detta receptionist på Naturvårdsverket. Och dessutom medlem i Botkyrka brukshundsklubb där han och hans lilla schnauzer Bojan brukar tillbringa söndagarna. Välkommen. Vad säger du, Enoch? Du vill skjuta vargen som hemsöker dig och dina får. Jo, det är... Frugan vågar inte gå ut längre och barna sitter och kikar genom gardinerna och fåren har fått både diarré och ullstopp. Ursäkta att jag bryter in här, va? Men jag har ju spelat Peter och vargen på Stadsteatern här och då fick jag verkligen möjlighet att tränga in i en vargs psyke. Hur en varg verkligen känner och tänker. Och jag måste ju säga att den erfarenheten gav mig en helt förändrad syn på vargen. Vargen är ett mycket sympatiskt djur innerst inne, ska du veta, Enoch. Och bär inte på något av det vi människor förknippar med ondska. Alltså, när vargen tar dina får, Enoch, då är det för att han är glad. Och vill äta något gott. Lägg ner vapnen, Enoch. För att tala med Hemingway. Säg farväl till vapnen. Och försök att förstå vargen. Han tycker om dig, innerst inne. Han vill också leva och äta gott ibland. Han har kanske också familj och små barn. Små mogliga kanske. Nya barn från Frostmofjället som har gått vilse och som han kanske har tagit hand om. Alltså, vad vet vi egentligen, Enoch? Om hur vargen verkligen mår och har det. Vad säger du, Enoch? Jo, det där var fint sagt. Det ska jag tänka på. Tack för att jag fick komma hit. Och tack för de fina orden. Och tack för att det finns tv och människor i tv som kan så fina ord som kan trösta oss i gräsbygden. Tack allihopa. Jag ska sluta med fåren. Frugan kanske kan virka grytlappar med vargar på istället och jag kan snida vargkulor som vi kan sälja kanske. Tack. Vi lämnar debattörerna i bästa samförstånd. Det var väl trevligt. Det var det.
Nu ska du sjunga en sång, Bibi. Ja, det är faktiskt en självupplevd sång. Ja, det är inte jag som har upplevt det här, utan vi har fått ett brev från en mamma som upplevde detta och sedan skrev den här sången. Jag hoppas jag kan göra den rättvisa. Min son kom hem från skolan här förleden. Han lyste som en sol och var så glad. Vad är det som har hänt, sa jag förvånat. Hans ögon brann av lycka när han sa: mamma, jag har eldat upp McDonald's. Det brann så fint, jag tror det brinner än. Det brann i alla engångsemballagen. My Little Pony brann och Action Man. Nu slipper jag gå dit och äta mera. Jag slipper födelsedagskalas av plast. Jag slipper äta mat i ytterkläder. Nu ska vi äta långsamt som kontrast. Mamma, jag har eldat upp McDonald's, sa min son och följ mig om min hals. Mamma, är du hemskt förbannad på mig, sa han och jag svarade inte alls. Kanske var det synd på hela bygget, modernt och grant som legat där och gläns. Men inte är min lilla gosse, du gjorde blott vår mänskligheten tjänst. Var fjärde timma invigs ett McDonald's. Här på jorden alltså sex per dag. Så att sätta eld på ett och annat låter som ett riktigt bra förslag. Varsågod. Det var fint. Åh, tack. Nu ringer det på dörren. Ja, jag öppnar för en gångs skull. Det har nog aldrig hänt. Bibi Fågeljas. Ja, hon är här inne. Kom in. Jag heter Salle och det här är min bror Krille. Vi kommer från Salles gatukök. Det var så fint att vi ville lämna en blomma. Tack. Nu måste vi sluta innan jag börjar grina. Ja, vi ska sluta nu. Tack, Frickdell. Tack, alla. Nästa. Ja, så där var ni.